Förenkla så långt som möjligt. Vi har ju 10 A upphöjt till 3 som vi kan tänka den som är 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med A multiplicerat med A upphöjt till 2. Därför jag har A där. Subtraherar med 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med AB genom 5 multiplicerat med B multiplicerat med B. Subtraherar med 2 A upphöjt till 2 B. Så ser jag att i täljaren har jag 5 egentligen. A och B som är min gemensam. Men om jag tänker på min nämnare också, jag har bara B som är gemensam. Så har vi, vi gör så, 5 AB, nej 5 A, egentligen är det, så har vi 2 A upphöjt till 2, så tar jag med 5 B genom B som är gemensam, så B, där vi fem b subtraherar med 2 a upphöjt till 2. Om du har kollat min förra video handlar om den här. Det är exakt samma som du ser här nu. De är nästan lika, men det är bara ordningen och tecken som är problem. Vad vi gjorde innan är 2 A upphöjt till 2, så tar jag med 5 B, är att vi gjorde så att B, vi har negativ, här, vi hade negativ utanför, vi gör det också nu, så negativ B istället, sen ändrar vi så att det blir 2 A upphöjt till 2, så tar jag med 5 B. Om du tittar på, om jag skulle multiplicera in den här nu då, till båda, så får jag negativ 5a 5b upphöjt till 2, positiv 5b upphöjt till 2 som jag har från första början, och sen den andra är negativ 2a upphöjt till 2 som jag har från första början där. Så jag skulle ta bort allting som jag har skrivit här nu, så det blir lättare att se. Så att den här, hela den där, är 1. Så vi har negativ 5a genom b är svaret.